åtta, 98. Oh yes. Nu, 8, 98. Oh yes. Det är vi. Är allt det här vårat eller? Ja, det ska vi se. Thank you. Nu hängde jag inte med. Betydligt. Ska man ha bestick? Eller? Men det är kanske de har fixat. Jag vet inte. Annars får vi hämta bestick sen bara om okay. Inte de tog något. Okay. För vi vet att de är där i. Ja. Ja, men kolla, de gjorde det. Ja, ni tog ta bort det där, kan jag ställa ner den här. Ja, oh, 저희 갈비만두 맛있는데 잘... 아, 제일 거의 잘 시켰네. 역시 이것도... 어, 네, 포베. 포베, 아따 미카. 맛있는 분식점 메뉴다. 돈가스 김밥. 아, 야, 이거 완전 풀세트네. 분식 풀판이네. 그러니까. Så är det bara att käka igen. Okej. Jag vill ta den här. Det är så gott. Vad vill jag ha? Men jag tyckte dumplings var ju... Det var gott. Dumplings är supergott. Ja. Jag känner att jag vill testa. Välfin. Det var god. Det här är typ sunda. Det är sunda. Det är som blodkorv. Åh. Oh. Några gillar den. Det är väldigt gott att doppa i salt. Ja, sundade man. Det var det salt man skulle doppa med. Doppa det soja. Men doppa de här så. Nej, jag kan inte bara äta. Okej. Vad var det? Det var ris. Det där påminner ju väldigt mycket om svensk husmanskost. Väldigt lantig. Ja, jag är ju det så. Sweden에서도 뭐 이렇게 내장 요리 좀 먹나 봐요. 이게 요리를 해서 그런 요리들이 좀 있나 봐요. 네. 특히 시골에서 그런 예. 피소시치 많이 먹는 사람들이 순대 먹으면 은근히 그렇게 느낄 순선이 많아요. 저 친구들도 예. 순대 먹자마자 이탈리아 똑같이 저희 피 소시지 있어서 피 먹는 나라들이 많아요. 그 소시지랑 비슷하구나. 야 이래서. 스웨덴 사람이 순대를 먹으면서 고향의 맛을 야, 샌네 för att börja på norska. Ja. Ja, som den här vi fick igår. Vad är det för första? Åh. Jag tror det ska vara. Åh, 완전 저격당했어, 취향을. Det är lite starkt, men det går bra. Det är lite starkt. Åh, 친구들 진짜 잘 먹는다. 참 맛있는 음식이에요. 진짜 맛있는 거야. Det här är... Vad smakar den? Okej. Riktigt goda. Ja, vi fick ju sån när vi drack te så att droppa i honung första gången. Lite tomatigt. Det är inte så starkt. Nej, det är inte. Prova en... Här, ja, prova det också. Ja. Du kan vara lite av dem, vi är delade. Men det här var väldigt gott. Var med de här då? Inte så mycket fisksmak, men... Nej, jag kan inte bara äta. Nej, det är inte så mycket. Nej, det är aldrig bra. Kom igen, det är bra. Kämpa, kämpa, kämpa. Jättebra. Allt var gott, allt var nice. Det var väldigt gott. Det är svårt att luta sig, man har grejer dock. Ja, det här valde du bra, Jakob. Ja, det gjorde du bra. Ska vi se. Nej. Nu kommer det grejer. Ja, det här var det är sallad. Det är kimchi. Löv. Ser du det? Säkert. Två stycken. Det här, man ska liksom börja med sidorätten när det räcker. Jag är värre, men du gör som du vill. Okej. Okay. Ja, den här salladsåsen är ju god.
Var inte det typ som jag gjorde? Jag såg att det där borta, jag kommer ju tappa allt. Vad vill du ha då? Ja, lite sånt du tog kan jag testa och lite... Ska du mata mig, Jakob? Jag ska mata dig. Kosing är snicka. Bungee jump. Ja, de slänger han. De... Borde du kunna... Ja, just det, vi ska ha... Vi ska ha sån här. Jag tror det kan vara en bra idé. Ja, vi går ner. Det är förväntan. Den där kanske hon ska komma här med grejer. Värm och skönt i ansiktet. Ja. Ställa fram allt så här. Ja, jag känner mig lite iväg. Hon ska liksom... Ja. Hinner ni bara gå och äta något annat så... Finns ett McDonalds lite längre ner. Men, så det var såna bastanta svampar? Ja. Vi måste vänta lite så den har blivit desinficerad. Ja. Tror jag. Jag tror att det är så bra. Ja. Det här kan man äta. Det här kan man äta. Ah, 기가 막히게 익었다. 굽는다 고기. 아무래도 대학교 2학년이니까 선배들이 다 먹어야 되니까. 우리 저기 그럼 되고. 기름 많은 거는 좀 많이 구운 게 더 맛있더라고. 오케이, 이라봐 좀 하. 좀 하. 칸이 엔든 바버. 칸 아리아 좀 더 봐. 칸 하라. 어, 네. 아, 근데 참 좀 나트륨. 유다 바스. 일란이 lite rare eller? Det ska ju vara medium rare alltså. Ja. Testa lite här då. Jag har förtjänat skål också. Jag börjar bli hangry nu, så nu måste jag snart ha en. Så att du har varit arg sen och börjat hissa upp dig i luften. Herregud, vad det var gott. Jag måste prova en liten bit. Vad smälter ju. Men man behöver inte ha mycket tänder för att äta det här köttet, eller? Nej. Det här kan ju spädbarn äta. Ja. Det är jättebra. Nej, kan inte sluta. Kom, berätta hur bra det här köttet är, för det är bland det sjukaste jag äter. Får du köpa med hem? Ja. Så maskigt det här. Åh, gäckigt. Så att vi svenskar inte är vana att sitta på golvet. Ja. Hur många gånger har vi bytt position? Nej, men de sitter ju så här i flera timmar. Nej, det är första gången jag har bytt mig faktiskt. Så att jag är ganska nöjd. Ingen minne av den festen? Nej, för att du har ju... Jag kommer ju träffa dig på bussen. Ja, så var det. Och så träffar vi dig på bussen. Oj, nu. Oj, vad ska vi göra av det här? Nyngmjön. Vad har ni beställt av killar? Säger jag. Nej, men... Ja, det. Vad ska så vi delar upp det så han kan... Så. Genom en sked.
Jag kan ge till er så ni får smaka. Ja. Om du får hit tallriken. Och... Så. Jakob. Så käkar jag bara lite av det som är kvar här. Och drick lite av den såsen. Det är refreshing. 진짜 한우 먹고 냉면 먹으면 딱 그 느끼한 게 약간 싹 씻기잖아요. 그쵸, 느끼한 거. 아, 굿. 너무 느끼하다. 뭐. 그치, 국물도 이렇게 호로록. 물에 봐, 굿. 냉면 먹어야지. Var du imponerad av något jag kopplade ja. På det så här? Ja, nu är jag imponerad av någonting. Vad var det? Får se. Men killar, vad säger vi om Hanu? 10 av 10. Ja, lätt. Alltså, det är bland det bästa köttet. Ja. Jag håller med. Would eat meat again. Det var mört, saftigt, smakade gudomligt. Det bara mänriken. Smälte i munnen. Ja. Ja. Jag vill inte ha köttet. Ja, någon var så söt. Ja, liksom. Potatis och kanske någon sås. Ja, nej. Vi hade förstört det. Det, alltså, ja, bara det gick inte att göra köttet bättre med någonting till. Yes, ska vi säga ja, tack för det här då? Tack för maten. Grymt. Går det att resa sig upp nu eller? Nej. Ja, det är en bra fråga. Vilken dag? Kan vi inte bara ligga nu och rulla härifrån? Jag vet en grej, vi måste dricka ja. När vi har badat, sån här risvatten. Kicka i tja. Kicka nog och tycker om det inte är en omgång. Jag tror vad ska vi göra nu? Specialgrej, så okay. Vi får lite mer... Specialgrej, så vi får lite mer... Det är helt förstörd. Ja. Det alltså gick snabbt för dig. Ja. Det är någon sorts svart grej. Men kan man få en Jacob då? Alltså, jag sa det. Vad är Pito-kubbinde? Kan du andas, Jacob? Jag kan. Jag behöver bli bättre. Synen kommer tillbaka. Vad är det här? Omi-jamu. Jota. Måste smaka. Jävla gott. Det var gott. Smakar typ fläder och... Det heter omi, för att det är fem olika smaker och fem olika... Påminner lite trommor också. Det var många smaker där i. Lingon. Ja, vi svarade lite åt det hållet. Lite lingondricka sådär. Oj! Oj! Det var gott, jag var törstig. Ja, det var gott alltså. Ja, 우리 딴말한 사람들은 일단 원샷이에요. 꼭 하고 이제 하나 더 먹겠네. 아, 예, 괜찮았어요. 너무 맛있었어요. 감사합니다. 한번 더 드릴까요? 왜 더 메야? 아니요. 오, 나를 낫다. 프렉트. 아이고, 이제 누워 내려서. 아? Vad ska vi äta den där? Fire, står det på den här. Fire? Fire. Men den flyger. Men den sprutar eld ur... Man blir en drake alltså. Ja. En drakkyckling. Umsiki fire, sa ikigai. Urinare är ni med. Chugun manko me, vad sa? Det betyder alltså det är så starkt att jag dör. Ja, det passar ju. Okej. Okay. Det är ingen så här lite warning label alltså här. Ät inte när du har svagt hjärta eller astma eller något sånt. Nej, det är inget sånt eller. Tycker jag inte om. den sorten är så jävla dyng. Ja. Kom hit. 생각만 해도 너무 좋아. <웃음> 아, 난 저 잘 못 먹어.
매워가지고. 아, 어, 진짜. 진짜 매워. 어, 진짜 땀난다. 보이네. 아, 스타르키. 까니발. 스타르키 까니발. 어. 어. 알았어. 근데 지금 folk äter de här. Att eller folk faktiskt liksom äter dem för att de är så härdade. Fire eller firen. Fire. Alltså killar, jag känner ju bara ångorna. Ja, du har en till där. Ja, du hade en. Det räcker med. Vi kan äta två om ni vill. Jag tänkte bara få prata om det starkt vatten där ute. Har du i allt eller? Men vi ska vi köra här. Oj. 그건 아파. 아, 매운맛이 아프게 매워. 근데 smakade eller det luktade lite. Jag sa till precis till Jakob att jag är mer nervös över det här än att hoppa. Ja, mycket, mycket, mycket mer nervös. Tror vi ska, jag tror vi öppnar. Jag tror jag öppnar min yoghurt innan. Men in, vi, 5 minuter innan vi får dricka, äta yoghurt. Nej. Alltså, 3. Nej, där. Ta en ordentlig tugga, då. Vänta, jag ska ta ut snusen. Kiko nollo gasen, vad är det? Jag vet inte. Jag kommer inte. Ah, vilken ångest jag har redan. Mm, jo, men. Bara tryck i det där.아무도 안 하겠다고 안 하는 거야, 도대체. 거기서 먼저 말하면 죽는 거야. 그치, 그치, 그치. 그게 핵심이에요. 아무것도 안 하겠다고는 안 해. 결아. 오케이, 여기 결아. 결아, 빨리야. 고. 고. 아, 돈씨, 와. 어우, 떠. 저기서 먼저 맵다고 하면 지는 거야. 아, 지는 거야. 그렇죠, 그렇죠. 뭐 물을 갑자기 먹는다든가 뭐. 야, 눈치 싸움이죠, 이제. 어, 왜 이렇게 창백해. 오, 근데 잘 참는 건지 뭐 좀 괜찮은 건지 모르겠네. 지금 할 말을 잃은 거야, 내가. 내 브랜드 일단. 나 진지하게 하는 게 너무 웃기다. 무슨 영화 타짜 같다. 아, 좀 돌을 뻗어요. 좋아, 아, 간다로 세야. 그냥 본인이 먹어야 친구들이 먹거든. 왜 저러? 어떻게? 아. 오, 와. 당황했어. 아, men det bränner ju lite. Men du inte. Jag ser att det brände i nästa ben. Det var gott. När jag tuggade i mig den där. Kul det gav mig det. Men får lite mer krydda på. Nej, jag kan äta den här. Men får lite mer krydda på. Och nu tog jag den nu. Vänta, vi tar en andra år. Det kanske blir bättre om vi äter mer. Ska vi ta en till?친구들 너무 잘 먹어요, 제가. 아, 그걸 왜 뭐 또 먹는 거야? 난 지금 모르겠다. 저 하루에. 하루에 liksom. 아, vänta lite. Vänta lite. Om inte det här blir starkt. Vad om vi tar pepparn?
아, 왜 그래요, 진짜? 왜 그랬어? 아무도 노라고 말 못 하잖아. 여러분 인스타 배프나 리프나. 표시는 보세요. 손 잘 해요. 맥스 프로. 기라바 너희 뒤바스 비누아스. 야, 맞을래. 그래서 이거는 사실 좀 폰데. 네, 아니, 맨 손 잘. 와. 오. 아니. 라나를 들어서. 아, 처음이었나. 아, 근데 비빔이 잘 들렸다. 가슴이 깊다. 어? 아, 가슴 봐라. 아, 이거 잘못 걸리면 죽는 거예요. 고추 이렇게 딱. 고추 씹으면 죽는 거. 오, 잘했다. 그래, 떨리면서 먹고 얘한테 보여. 아, 나 직접 누르나. 어, 덤벨은 내가 해봐. 어, 무슨 볼때 무슨 볼때 일단. 와, 야, 이거 초강. 남자다, 남자. 아, 재밌다. 아니, 왜 한 거야 도대체? Riktigt oskönt att... Jag har inte ätit upp hela än, jag har failat. Jag tryckte den här, Viktor tog det. Vassa, vassa, vassa. Oziro, oziro. Café on airboard. Café. Isso.
Vi sitter här och... Vad ska vi gå sen då? Ja, bra fråga. Wow, 잘 나오네요. 그 정도면 딱이지, 점심으로. 그러니까 이 스쿨은 좀 미스터나 좀 빠른 핑거로 생각해. 야, 클라우. 야, 클라우. 오, 저거 맛있겠다. 야, 클라우. 어이 어이 아니 그냥 이렇게 해서 이 날 먹는 거. 아 아보카도 어머나. 만 그냥 그 담배 날. 응? 누가 면 할 슬루카스 보다 그냥 스푼 날래. 그래서 I can do. 와? 아보카도 못 먹어. 이게 좋아. 괜찮네. 돌렸어요 이제 돌려. 또 잉어 썰었다. 아보카도가 안 들어가 왜? 아니 아보카도를 왜 저렇게 올려주지? 아이 나바카두 나바카두 아이 나바카두 나바카두 아 3초 안에 먹으면 괜찮아 좀 줘요 그쵸 아 에고 브로 hur skitigt kan det vara liksom lite lortrans i magen plus att den var jävligt god så jag ville ha den ja 그게 뭐 많이 들고 봤어요. 너무 행복한 표정. 누구라 이게 뭐야? 굿 세븐 홀. 너? 뭐야 뭐야? 무슨 말 아니야? 뒤에 시안. 이거야 이거야. 뭐 좀 그래 좀 먹었다. 매우. 속에 한 장이 또 쌓이는 거야. 흑인, 흑인. 콜라 인 다. 이거 이거 반려 이거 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 저 정도 맛 표현 말 한마디 없이 표정으로 와. 아 이건 뭐 끝이다 끝이다 진짜. 아 이거 배워야겠다 이거 아우 세상 느껴져 느껴져 Men det är som att fritera dem, sen vill jag fritera dem igen. Det är jättemycket, det är crunchen. Ja. Svingod. Alltså. Jag börjar få lite separationsångest från Korea nu. Ja. Jag vill inte åka hem. Jag har aldrig blivit så här knuten till ett land så snabbt, känner jag. Men alltså, den över... Alltså typ mysigt. Mm. Någonting. Alltså, det är typ mysigt. Varför tror ni jag kom hit en gång, sen kom tillbaka mm. typ 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 gånger? Jag förstår det nu. Ja. Men nej, nu flyttar jag inte. Det är det som man friterar dem, sen man friterar dem igen. Det är jättegott. Det är jättesalt. Det känns mer och mer. Åh, vad gott. Nu kör jag, vi behöver mer kyckling. Det går i mer. Nej, jag är inte mer. Åh,
enda bra restauranger, goda restauranger. Tricket är att inte tänka på det. Det är skönare med att äta så stark mat att det liksom man... 모두의 즐거움, MBC 에브리원.